HLR, hjärt- och lungräddning. Varje år drabbas cirka 6 000 personer i Sverige av hjärtstopp. Ett hjärtstopp innebär att hjärtat plötsligt slutar att pumpa blod. Hjärnan får då syrebrist och personen faller ihop. De som har störst risk för att drabbas av hjärtstopp är personer med bakomliggande sjukdomar. Men antalet hjärtstopp ökar varje år av oklara anledningar. Forskare misstänker att stress och ohälsosam livsstil är viktiga faktorer. Det viktigaste om du är med en person som får hjärtstopp är att göra så kallade kompressioner tills ambulanspersonal kommer. Kompressioner innebär att du hjälper hjärtat att pumpa blod. Om ni är flera kring personen med hjärtstopp kan en person springa och hämta en hjärtstartare. Hjärtstartaren ger muntliga instruktioner på svenska. Om du är ensam och din vän, kollega eller dylikt faller ihop behöver du själv börja med kompressioner så fort som möjligt. Ring 112 och sätt på högtalartelefonen så att larmoperatören kan guida dig medan du räddar liv. Om du finner en livlös person som du inte känner börjar du med att kontrollera om personen är medvetslös eller har fått ett hjärtstopp. Är någon medvetslös på grund av alkohol hjälper inte hjärt- och lungräddning. Tänk på att förflytta personen så lite som möjligt eftersom det kan finnas inre skador som kan förvärras om personen flyttas. Först försöker du få kontakt med personen genom att ropa och ruska lätt i personens axlar. Därefter kontrollerar du om personen andas. Lägg några fingrar på pannan och lyft hakan med andra handen för att fria luftvägarna. Lägg örat mot personens näsa och mun för att se om du kan känna personens andedräkt. Titta samtidigt på personens bröstkorg och se om den rör sig. Starta med kompressioner. Trycket ska ske mitt på bröstkorgen. Gör 30 kompressioner och sedan 2 inblåsningar. Du håller för näsan på personen och blåser sedan in luft i munnen. Du behöver trycka ner bröstkorgen minst 5 cm för att nå hjärtat. Men du får inte trycka mer än 6 cm. Ditt tempo ska vara 120 tryck i minuten. Om det inte går att göra inblåsningar eller om du inte kan, så kan du hoppa över det och enbart göra kompressioner. Men om kompressioner ges i mer än 10 minuter eller om personen är ett barn måste inblåsningar ske. Det är tungt att utföra hjärt- och lungräddning under lång tid, men ge inte upp. Fortsätt tills du blir avlöst av någon. Kompressionerna får inte pausas mer än vid inblåsningar. När vi gör hjärtkompressioner håller vi igång hjärtat så att hjärnan inte skadas. Men för att hjärtat ska fungera igen behövs en hjärtstartare eller defibrillator så att den elektriska aktiviteten i hjärtat startas om. Informationen om HLR uppdateras vart 5:e år tack vare ny forskning. Håll dig informerad om vad som gäller så att vi kan hjälpas åt att rädda liv.